omnia mirare etiam tritissima. Även ditt lilla förtjänar vår uppmärksamhet. Hur så? Infektionsläkare i stan. Jag kommer. Jag kommer berätta om mina blommor. Såväl de vackra som de värdefulla. De giftiga och de omtyckta. De som fått namn efter mina vänner och efter mina fiender. Hur Uppsala trädgårdar med såväl blommor som apor och lejon kommer att bli centrum för medicinsk forskning. Jag kommer att berätta om Rudbeck och hans anatomiteater, Celsius och hans upp- och nervända termometer, sjukhuset där max 2 patienter fick dela säng, och universitetet som är äldst på grund av italienskt vin. De allra minsta djuren förorsakar med hända större härjningar än de största. Ja, de tagar kanske livet av flera än alla krig. Jag är på väg. Det kommer ta lite tid. Vi ses.